Så då var vi på väg igen. På rull. Vi ska vidare ner mot... längre ner i Frankrike. Vi har ett stopp till innan vi är nere på kusten. Så vi rullar iväg. Vi ska förbi någon klädaffär. Pappa fångar pocken. Catch them all, Kimmo. Här är det gasen. It's glory. Lite större stad, Lyon heter den. Lite tajt. Husvagn kanske. Eller vad säger du? Så kan det vara. Det verkar inte vara lika stora gator som i svenska städer. Lyon Center är dit. Du blir ju inte inne mitt i smeten, så i den här miljözonen. Nej, precis. Hoppas jag. De har ju liksom miljözoner i städerna i Frankrike som man måste, bilen måste vara godkänd och så måste man ha fått en säkert liksom som en liten besiktning och så får man en klisterlapp som man sätter på bilen. Och det kanske vi inte har. Så vi hoppas att det går bra ändå. Då var vi framme och stationerade på nya campingen. Så jag tycker jag och Vilma gjorde ett ganska bra jobb den här gången också. Lite annorlunda camping. Den verkar vara fin. Men det är så sjukt varmt. Man märker att vi börjar komma längre och längre ner. För det är... vi var 37 grader. Pappa håller på att preppa AC:n här.
Blir det en AC då? Ja, det är fan det viktigaste nu. Ja, i den här värmen i alla fall. Homemade. Lifehack. Sallad. Vad ska ni göra checka nu då? Checka poolen. Jag ska gå ut med hund. Pappa ska gå på... Han har lånat grannens hund och gå på promenad där. Ja. Ja men du måste komma och visa hunden. Pappa älskar hundar och så hade grannen en jättefin hund så matade han lite med korv och nu ska han gå ut på en promenad och kika på campingen lite. Så. Ja men han kommer att visa den. Va? Han kommer att visa den. Ja, här kommer jag. Har du blivit med hund? Ja, vi har hittat en liten hund som grannarna har tagit över. Så, sitt. Sitt. Han är lite okontrollbar. Säger de. Han kan inte vissa kommandon och så vidare. Så att kan vara vi tar honom på en liten promenad nu så får vi se vad som händer. Kan vara för att han är belgisk och inte fattar svenska också. Ja, så kan det vara. Kan vara. Och så. Ja, men lycka till. Så nu håller vi på att göra oss redo för att lämna ännu en camping här. Men jag ligger rätt fränt den här campingen jag ska visa. Det är ett berg här. Och så rätt berg på den sidan också. Så det ligger liksom mitt i en dal så här. Ligger campingen i mitten. Och det är lite fränt. Har berg på båda sidor. Men det är så här. Ja. Oh, nice. Vad tycker ni om campingen? Ja, det var helt okej faktiskt. Ja. Men nu ska vi rulla ner mot havet. Så vi kommer bo på förhoppningsvis. Om det finns plats på den camping vi ska till så kommer den ligga precis vid stranden. Och vi ska bada i havet och så ska vi till Monaco dagen efter. Så det är det vi är riktigt taggade för. Så vi hoppas att det finns plats där. Men det finns massa campingar som man kan ta annars. Men vi ska plocka undan så ska vi börja rulla. Åker vi då? Ja. Mot havet. Mot havet vill man. Stämmorrarnas elfte spets. Fan vilket jävla jobb alltså. Ja. Jävligt. Måste jag byggt det där av det berget? Du har dragit upp en massa sten. Två
Nice. Spelar någon roll. Det är 32 grader ut. Jo, det är kallt. Så nu är vi framme nere på kusten. Precis vid havet. Vi hittar en camping här en bit fram som ska ligga precis på havet, vid havet också. Så vi hoppas verkligen att det finns plats där, för den ser riktigt nice ut. Finns det inte plats så finns det några mer campingar i närheten. Men vi satsar ju på den som vi gillar bäst i alla fall. Så att vi håller tummarna. Vi är alldeles strax framme. 7 minuter. Kolla hur nice det ser ut. Vad är det där på andra sidan då? Det är också, det är som en liten vik in. Ja, okej. Okay. Du kikar på kartan så är det... Så det är ju liksom som en liten inbuktning. Så här någonstans så ska vi... Cool. Nu håller vi tummarna. Det såg ju riktigt nice ut här. Vad är det här då? Har du lite vindruvor här? Mm. Plopp. Lite pressionsbackning här då. Så in mellan här träd. Det är tvärlugnt på den här sidan. Är det lugnt här? Ja, det är lugnt här. Det är mycket utrymme här, så det är lugnt. Stopp! Det är så bra det blir. Det var lite tajt med de här grenarna här bara. Världens vidrigaste jävla djur. Så nu är vi på väg ner till stranden och ska bada lite. Bara 34 grader. Ja. Inte kallt alls. Nej. Ja, vi hade ju som tur, det var ju helt fullproppat på den här campingen också. Men eftersom vi har så liten vagn med oss, eller liten är det lite, men den är mindre än average i alla fall. Mindre än de som är större. Ja. Så då får vi plats på lite så här små platser. Så jag tror att vi står på en tältplats nu egentligen. En tältplats med ström. Men vi lyckades ju få plats mellan två träd där. Så då fick vi plats en natt i alla fall. Så vi är nära stranden och ska bada lite.
Och sen får vi byta camping imorgon. Planen var egentligen att stå två nätter här. Men det blev en natt. Och sen så flyttar vi vidare lite närmare Monaco imorgon och kika på Monaco då. Skateskor. $140. Ja. Men du, det hade varit coolt att stå här nere. Shit, de här platserna har man nog fått boka. Ja. Och så fort vi kommer ner till stranden. Då blir det moln. Då kommer moln. Ja. Nej, det här var jätteskönt. Oj, klockan igen. Det ser jag inte något riktigt i fickan. Va? Oj, vad fort det var djupt. Det var jättedjupt. Ja. Svider i rumpan. Jag tänkte precis på det. Akta dig, Daniel. Åh, gud vad kallt. Det var ju så här perfekt. Han var ju skit. Är det skönt? Ja, det här var skönt. Det här var värt det. Vet du? Hörru, du är jätte... Hur många bilar har åkt på det här nu då? Oj, jag vet inte. Hur många mil är det? 200? 250? Och det skulle ju ta en dag och en timme att åka till Holsta. Ja, jag vet inte. Ja, man kör jättesnabbt. Ja. Ja, men 250 mil måste ju vara. Ja, det måste ju. 600 skulle bli totalt. Ja. Ja, 250 mil ungefär. 250 mil har vi åkt från bara här. Jävlar vad blekt det är jämförelse med. Det var varmt, känner du? Nej, det är inte varmt. Hur fan? När pappa simmar nära en, då är det bara att simma bort. För då kan man kissa på den. Emil! Jättevarmt här. Ja. Du vill åka sån där, vill man. Vågar du det? Vänta, har den slutat filmen eller är det bara svart? Den blir svart. Hur gick vi upp vid här? Här, varsågod. Vet du hur blek det är förresten? Va? Du är jätteblek. Jaha, du med. Va, nej. Det här är vattnet 37 grader. Alltså, vattnet är långt. Det är salt. Här har ni namnet på campingen om ni är sugna på att åka.